Tack, herr talman, herr kommissionär. Jag vill också tacka Markus Ferber för hans framgångsrika arbete. Det här är ett mycket tekniskt komplicerat lagförslag och han har lyckats ena parlamentet om välbalanserade kompromisser. De här två lagförslagen utgör grunden för att spararna ska återfå en del av det förtroende som gick förlorat under finanskraschen för 4 år sedan. Vi skärper reglerna som har sagts kring högfrekvenshandel. Alla inte är helt nöjda. Bromssystem måste finnas på plats för att minska risken för en okontrollerat börsfall. Vi ökar konkurrensen och transparensen på marknaden genom att inrätta en ny handelsplattform som kommissionären nämnde. Vi säkerställer att små obligationsmarknader, och här är jag lite nationalistisk, som den svenska får rimliga villkor. Vi stärker skyddet för spararna genom att skärpa reglerna för försäljning av sparprodukter som rapportören var inne på. Vi uppnår, och det är viktigt för mig, större valfrihet, bättre konkurrens och en mer robust och bättre fungerande kapitalmarknad. Herr talman, frågan om provisionsförbud, inducements, har varit svårast att komma överens om. Självsanering och etiska riktlinjer har uppenbarligen inte varit tillräckligt för att minska aggressiv försäljning av sparprodukter. Här medger jag som liberal, marknadsliberal, att här finns ett problem. Det medger jag, herr Goebbels. Ett generellt EU-förbud mot provisioner är nästa steg om inte branschen skärper sig. Men vi i den liberala gruppen vill inte idag se ett totalt förbud av provisioner i hela EU. De länder som Storbritannien eller Holland som vill ha strängare regler tillåts av det. Risken med att införa ett totalt förbud är att försäljningen leder till att, de med lägre inkomster inte längre kommer att erbjudas gratis rådgivning som de behöver. Små försäkringsförmedlare riskerar att slås ut. Talman, finansiell rådgivning måste vara tillgänglig för alla medborgare till en rimlig kostnad. Konkurrensen och utbudet får heller inte försämras. Transparens och öppenhet är oerhört viktigt. Och det är en viktig del för att garantera ökat skydd för köpare av sparprodukter. Ett tack till herr Ferber, ett tack till alla skuggrapportörerna. Tack.